Simon, jag måste hoppa i snart. Charlie, kom här! Charlie! Kom hit, Charlie! Charlie, kom hit! Kom hit! Han vill inte i. Kom igen! Nu kommer han vara sliten sen. Kom igen! Kom igen, Charlie! Kom då! Han håller på att drunkna. Kom igen nu, Charlie! Kom igen, Charlie! Kom igen, Charlie! Ja! Ja, jag var duktig. Ja, vet du, ungut. Hänger simmare. Oj. Lite gallsup. Jävlar vad han fick lite då. Han var smart nog och vänd i alla fall. Det är vattenläge. Jag går inte av för ankar i alla fall.